Hallå allihopa och välkomna till lite Minecraft. Idag har jag med mig Miss Liten i samtalet. Hallå. Tja. Tja. Idag är det Blocked In som gäller på min kanal. Ja. Och som ni antagligen hör så kör vi utan ljud. För att spicea till det lite. Ja. Nervös. Det är jättekonstigt att köra utan ljud. Ja. Det blir en sån här ingen ljud-challenge. Det jag tänkt mig. Ja. Jag har en son. Det var jättelänge sedan jag spelade Minecraft, känner jag. Jag vet inte riktigt vad jag sysslar med just. Kan man hitta lite sån? Jag vill säga vad jag gör, men jag kan ju inte säga det högt. Jo, men så. Nej! Det blir ju roligare för mig. För dig, men inte för mig. Men, du är tråkig. Jag har bara två såna. Jag vill ha en till. Ge mig en till. Det var mer. Här har vi inte. Och nu hade de ju fixat någon ny update här. För jag tror inte det har funnits förr. Men efter, vad sa vi? Efter 16 minuter, va? Ja. Så kommer vi börja... glowing, vad blir det på svenska? Börja lysa. Lysa, ja. Så att då kan vi hitta varandra snabbare. Mm. Ja. Jag tycker inte om det här game-modet. Sitter jag lite nervös. Liten är jättenervös för att jag är rädd att jag kommer att slika till ifall du kommer i ryggen på mig. Okej. Ja. Det är så tyst. Ja. Ja. Jag är inte van vid det här. Nej. Jag får nog lov att lägga in lite bakgrundsmusik i klippet för så här tyst kan inte ett YouTube-klipp vara. Det funkar liksom. Nej. Du blir lite ensamt. Ja. Alltså, ja, jag tror det blir bra det här. Nej, vi ska inte göra en spade. Sluta. Så gör vi. Vad är det jag ska göra? Alltså, jag är helt... Det är så länge sedan vi körde. Du ska göra rustning och svärd och sånt. Och döda mig. Ja, just det. Döda dig, det vet jag hur man gör. Det är liksom det som är halva grejen liksom, med det här. Att vi ska döda varandra. Ja, är det? Yes. Okej. Okay. Now I get it. Ja. Yeah. Om man gör en sån kanske. Och så ska vi hitta den. Nu är det speedig och salig skrimmen här. Det är det. Du. Allt bra med dig annars? Ja. Ja. Idag är en bra dag. Nästan. Jag kollar på dina klipp. Jag tror du säger det i varje avsnitt. Idag är en bra dag. Det är ditt som motto. Ja, nej, men det är väl lite det jag tycker om att vara bra. Mm. Det är ju en bra inställning, tycker jag. Ja, och man ska väl vara bra. Ja. Speciellt när man får tilltala sina tittare. Precis. Ja. Hur är din då? Diamanter. Min idag är toppen. Den är toppen. Every day, bro. Every day. Ja. Nej, nu ska jag inte ljuga. Alla mina dagar är faktiskt inte bra. Men idag är jag bra då. Man får lov att ha dåliga dagar. Ja. Alltså tänk dig, om man bara hade bra dagar, då hade inte de bra dagarna varit de speciella typ. Jag förstår du vad jag menar? Ja, det är sant. För man måste ju ha dåliga dagar för att kunna uppskatta dem. Det stämmer. Ja. Man kan ju ta sånt också. Ja, jag förstår. Varför gjorde du inte det, Krimman? Vadå? Jag vet inte. Ja. Undrar hur detta kommer att gå. Alltså jag är sån att jag tittar bak hela tiden. Varför jag lever att du ska komma. Jag kan tänka mig att du bygger in dig i ett hörn och bara sitter och väntar typ. Nej, jag är sån riktig camper. Ja. Nej, det är. Nej. Kunde varit. På måndag är det Valborg. Ja. Ja. Är du taggad? Ska du hitta på någonting? Nej, jag ska väl ner och titta brasan som alla andra. Ja. Vi har ju, jag vet inte om alla städer har det, men vi har ju två hästar som då slåss. Hästar alltså, som slåss? Skoj. Där är två människor som sitter på varsin häst. Jaha, fan vad kul. En är våren och andra är sommaren, och det är alltid sommaren som vinner, så man ser inte fram emot. Men det är liksom en tradition. Ja. Jag har alltid ner och tittat. Vi här i Uppsala har ju någonting som kallas forsränningen. Okay. Där
Det är ett antal personer som har gjort hemmagjorda båtar. Ja. Och sen åker de i ån här i vattnet. Och kör race mot varandra. Jag har aldrig varit där och jag funderar på att åka för första gången nu på måndag. Ja, det låter skitroligt. Mm. Men det ska vara grymt mycket folk där, har jag hört, så jag vet inte. Jag gillar inte folksamlingar, men det kanske är kul ändå, jag vet inte. Men det blir nog roligt. Ja. Men varför får jag sån? Jag vet inte. Men vad har du nu gjort? Jag har inte gjort någonting. Ja, nu fick jag den. Nej, men vad fan! Vad gör du? Ingenting. Berätta för mig. Jag kan inte berätta. Okej, jag kan berätta att jag gjorde två stycken av samma. Ja, men du är duktig. Det hade kunnat vara mycket bättre om jag kunde gjort en annan grej av det andra. Illa krimman, illa krimman, illa krimman. Nu får du visa dina tittar att du är bättre på mig än på detta än vad du... Det gör jag ju inte. Jo, det är du. Nej. Jo. I största Minecraft nu, Ben. Hur mycket kostar det för att göra en sån? Så här va? Ja, du ser. Nu behöver du bara ett par fötter, vet du, så är det finit och dans och sen... Ja, håller du fortfarande på med rustningen? Yes. Okej. Okay. Ja, alltså du är väl klar med det? Du har ju allt klart. Ja. Vad är det här? Ska man köra den kanske? Vi chansar på det. Just det, nu hör man inte om någon enchantar. Alltså, enchantar du just nu? Nej. Absolut inte. Varför tror inte jag på dig? Absolut inte, skulle jag göra en sån sak. Kan jag enchant... Nej, just det. Jag gör inte. Jag ska vara tyst, jag ska vara tyst. Men jag såg det. Vi har stängt av Anvil. Så vi kan inte slå ihop två svar. Ja, ja. Jag vet inte ens hur man gör det, så det är okej. Oj. I'm Minecraft noob. Det är det att du gör två svar eller två pickaxe eller något. Mm. Och så slår... Ja, så... Vad heter det? Enchantar du dem och sen slår du ihop dem i anvilet. Okej. Okay. Kostar dock levlar. Mm, jo. Men det kostar ju levlar och enchant också. Ja. Var är du, Krimon? Jag är hemma. Är du hemma? Men, jag vill veta var du är. Jag vill veta var du är också. Det är inte så att jag typ letar efter dig just nu. Vill ni tittare se mer Minecraft så får ni jättegärna lämna en kommentar om det. För Minecraft har inte gått så jättebra på min kanal. Det är därför jag är lite så här fram och tillbaka med Minecraft. Vissa perioder så kan jag lägga upp Minecraft. Men sen typ tappar jag motivationen för att tittarsiffrorna inte är jättehöga. Men sen ena, sen andra stunden så får jag bra visningar på Minecraft. Så att jag är lite oklar där. Eller är det någon viss game mode ni skulle vilja se, så kan ni också lämna en kommentar kring det. Det är roligare att se vad alla andra tycker. Ja, än precis. Än att man sitter och spelar in ett avsnitt som inte folk uppskattar. Precis, det är ju bara slöseri med tid. Mm. Kan och man lika bara spela in något som är roligt. Precis. Det är det som är så jättesvårt för oss som håller på och gör YouTube-klipp, att veta vad tittarna tycker om. Alltså det är jättesvårt. Så... Och sen kan ju inte alla tycka om likadant. Nej, men... nej. Men man kan väl försöka. Men det är därför det är så viktigt att kommentera på videos och sånt, så att man vet vad man ska fortsätta med eller inte. Ja. Nu är inte jag den bästa på att kommentera heller, men ja. Ska vi fixa sådana där. Krimman, var är du? Jag är hemma, sa jag. Det känns som vi har gått hela kuben runt. Vi ska göra en sån här. Just det, kan jag göra så här, så jag har den här till hands där. Och sen så kastar vi upp detta här. Vi kan göra en sån på en gång. Ja. Vi är skitbra det här, är det? Ja. Jättebra! Så nu tror jag att jag är klar med allt det där. Alltså seriöst, jag är tillbaka i min början. Driver du? Lycka. Men nej. Hur är det man gör sånt här? Jag har aldrig gjort sånt här. Är det så här? Jag kunde!
Jag är jätteduktig, fast nu har jag bara så att det räcker till en och vi får hämta mer sånt. Vad gör du nu? Du, det tänker inte jag berätta för dig. Golden apple eller? Det tänker inte jag berätta för dig. Hur många behövde jag? Där har vi den. Hur mycket blir det? Ja, perfekt, perfekt, perfekt. Var tog den vägen? Alltså, jag kan inte säga högt. Vad fan tog den andra vägen? Där, tack. Så. Ska vi sortera lite här. Så, jag är redo att slåss. Vart är det? Nej, okej. Missbjudet. Varför känns det som du är bakom mig? Du börjar viska och grej. Vänta. Sluta viska! Jag är helt nervös. Okej. Vill man vara redo? Jag är hemma, har jag sagt. Ja, men visa ditt hem. Jag vet inte hur jag ska förklara det riktigt. Va? Alltså, ibland känns det som de här kartorna är lite för stora för att köra två pers på. Ja. För att ibland kan det ta jättelång tid innan man hittar varandra. Ja. Sen, jag skulle vilja ha så att man kan se efteråt hur mycket man har grävt ut, typ. Det hade varit kul. Ja. Varför tar jag? Jag behöver ingen mer sånt där. Jag vill bara hitta missen. Men om vad blir 278 så... Ah! Var kom du ifrån? Du var bakom mig hela vägen. Eller nej, jag gick bara hela vägen. Alltså, du tar ingen skada. Det är inte jag heller. Vad händer? Varför tar vi ingen jo, skada? Jag har fullt HP, bror. Du spamklickar. Ja. Du kommer ju dö. Nothing can stop me, nothing can stop me. Jag blir helt nervös. Men när kom du bakom, var du bakom mig länge? Nej, det var jag faktiskt inte. Jag hittade, eller så någon dia röra sig. Okej. Okay. Det är nog du. Men du var full enchantad du också? Ja. Ja, men okej. Okay. Ja. Jag tror det får räcka så här för dagens avsnitt faktiskt. Ja. Jag får be lite kortare, men... Som sagt, om ni skulle vilja se mer sånt där så får ni jättegärna berätta det för mig. Och sen kan ni jättegärna trycka på gilla-knappen och prenumerera-knappen. Och sen har ju du en YouTube-kanal du också. Ja, det har jag. Den finns länkad i beskrivningen om ni vill gå in och kika på den. Så får ni ha det superbra så länge så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då! Hej då!